Ja, tjenare. Då är det så här att nu är det dags igen för en ny liten film. Jag är kass på att hålla någon kontinuitet, utan jag filmar lite när jag tycker det känns kul. Och nu är jag lite sugen igen. Nu har jag en liten grej som jag har byggt här, som är nog rätt svår att visa vad det är för någonting. Men jag ska visa lite, så får ni hänga på. Ja, det är valpen vi håller på med. Här är ledtråd nummer 2. Det här är, ja, det är väl original egentligen, men på de allra första så fanns inte det här heller. Inte enligt ritningarna. Ja, det är en fjädrande konstruktion som ska fjädra tillbaka när man skinner någonting här. Det kanske har funkat bra någon gång, men så ser den ut just nu, och går man bort till den andra så ser den likadan ut. Så, jag har gett upp nu. De överlever inte i skogen. Så, här sitter en liten kamera. Backkamera. Så, vi har en backkamera sedan tidigare som sitter i mitten bak, som är med en traditionell backkamera. Nu har jag 2 stycken till sådana som ska upp här, så för att ta sidorna, och det här, den här lilla fästet kommer till. Det ska vi pilla med. Så. Gick av lite smidigt så. Ibland går det att klicka ur det, men det gick inte idag. Så. Och den ska vi skjuta i. Fan, ser nu, den är inte centrerad över appen, den ser nu, men det kanske inte har någon betydelse. Hur ska man ha flyttat upp den som är satt centrerad? Det kanske är bättre på många sätt. Det är här den ska vara i alla fall. Så. Och då ska vi bara fundera lite. Vi ser här, det är ju ett kabelbo alltihop här, det är ett arbete på vårt. Så den ser ut. Nu är det den i mitten i bak där då, som är igång. Ser man reservhjulet här lite. Ja, och det där var nog allt vi hann med ikväll här. Ja, det kommer väl lite mer filmer på det här när vi har kopplat lite och fått ordning på det. Men det är mest invändig kabeldragning här bara. Ja, det är rätt mycket här nu. Men ja, sen kan vi provköra. Och framförallt ut i skogen lite och luta oss lite mot träd och se ifall vi slipper glaskross. Ha det gott, Therese! Hej med er!